då är vi ute och kör igen. Ja. Med Chamon här, ja. Trevlig kompis. Ja, det är det. Ja. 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 Vad ska vi säga Jag vet. om priserna här på promenandet? Om cyklar. Om cyklar och ingen kommentar. No comments. Ja. Yes. Ja, säger vi. Det är Chamon, va? Ja. Spegeln. Ja. Ja. Ja, nu är vi ute och åker, ja. Ja, men, Försäljningsdags igen. ja, så regnar det på Valborg också. Nu, ja det är försäljningsdag idag, ja. Öppnar nu klockan 14. Bra, Mika. 14. 14, jag prövar det. Lite... Det ser man. Kungsbälten. Ja, det är sånt. Ja. Yes. Ja, vi har mycket på rutan här. Det är bara, vad heter det? Spolvätska har vi. Ja, spolarväsk. Ja. Är det video? Nej, det är spegel. Bara spegel? Ja. Okej. Jo, det är Ah! Ja.